Ska vi gå och kolla matutbudet här på Advokat-SM. Vi har ju en pizza food truck som gör lite napolitanska plättar. Hörrni, här står ni och käkar lite pizza. Vad säger en inre PT om det här nu när det är fotbollsturnering och sådär och liksom fylla på lite med deg innan matcher? Är det liksom någonting man rekommenderar? Men jag tycker ändå att vi är väl förtjänta. Ja, vi ligger sist också. Ligger ni också sist eller? Är det därför ni är så här i pizzakön? Så vi har kryssat första och förlorat andra, så då är man värd en pizza tycker jag. Tycker du om pizzan i år, Karel? Du har ju kört den varenda år de senaste 8 åren. Det var jättegott faktiskt. Hur har det känts hittills då i turneringen i år? Grymt bra, vi är ett starkt lag. Hittar varandra skitbra, mycket bra skott. Hörru, vi står med Percy Nilegård. Hur har ni landat i de här namnen undrar jag? Vi tänkte att vi skulle använda dem nästa år. Om någon slutar så måste vi liksom ha namn på ryggen som funkar då också. Segerintervju direkt här med tvåmålsskytten. Vad är det som gör att ni vinner för tredje året? Det är så tredje året i rad. Vad är det som gör att ni tar hem det här för tredje gången? Ja, men vi är mina kollegor. Det är en lagsport och vi hjälps åt. Lite stolpe in, lite tur. Jävligt bra lag. Jag vet inte. Sluta vara så ödmjuk. Det är inte er starka sida. Nej, det är verkligen inte det. Vi var bättre än de andra helt enkelt. Hur ska det här firas nu? Se att champagnen redan är slut. Det är alltså 3 liter champagne tog slut på 3 sekunder. Jag tror att ni kommer fortsätta nu resten av kvällen. Absolut, vi ska till kontoret och fira med alla våra kollegor och sen är det ju bankett.